Nej men tjenare boys och grejs och välkomna tillbaka till ännu en video här på min kanal. Nej men eftersom att jag svalde två tallkottar, sket ut dem och rökte upp dem efteråt så låter jag lite konstigt idag. Yo, what the fuck? I alla fall, för typ 2 månader sedan så laddade jag upp den här videon där jag reagerade på en P12 som drack energidryck. Och eftersom att den videon fick 420 000 visningar på 2 månader så antar jag att ni gillade den videon. No, I don't think so. Så därför har jag fått tag på fler videos där småbarn typ dricker energidryck och låtsas bli fulla eller någonting. Jag vet inte. I alla fall, om den här videon kan få 5 likes innan 2023 så köper jag en och stoppar in min... Whoa, hey. Nej men likea den här videon, annars kommer den här grabben och kysser dig imorgon, idag. Shut your stupid. Och just det, följ min Instagram. Vi börjar närma oss 15 000 följare, så ifall vi kan nå 15 000 innan 2022 så hade det varit nice. Jag äter bara. I alla fall, första video som vi ska reagera på idag är när en typ 11 eller 12-åring, han ser ut att vara typ 11, han får typ damp på Fortnite och dricker energidryck. I alla fall, personen som har gjort den här videon som vi ska reagera på heter Juse eller Juse. Jag kallar honom Juse, okej? Jag vet inte hur man uttalar det. Ja, jag har hämtat någon nice att käka och dricka. Själv har jag piss och småbarn. Nej, men nu tar vi och kollar på den här videon. By the way, snälla prenumerera med notis. Shut the fuck up. Tjena, som verkligen ska vara till helt enkelt. Som ni har sett i min... Nej. Bruh. Min näst senaste video. För den senaste var natur-ASMR. Oh my god, natur-ASMR. Den måste vi f*** kolla på sen. Mm, det doftar jättegott. Du har ju för f*** inte ens öppnat den. Vadå doftar gott? Okej, det smakar vad händer då. Alltså, äpple liksom. Ja, jo, lite no shit att det smakar äpple. Det står för fan äpple på förpackningen. Alltså, från 1 till 10 av de här så får den 6 av mig. Vad menar du med det? Att den får 6 av dig? Hey yo, what the fuck? Åh nej, nu fick jag en dålig bild upp i huvudet. Fan, nej, fan. Men den här ska egentligen vara till min kvällsmat sen. Så jag ska bara äta en drick. Äta den här bara. I alla fall så ni kan typ lämna den här nockon och nu ska han spela Fortnite. Jag ska bara ner och lämna den här kylen. Och ja, så här bra gick det för Juse att spela Forre. Så då börjar vi då hörni, jag hoppas det här kommer bli bra. A few moments later. Titta, alla är ju bra. Alltså var det där typ att han blev arg eller fick han ryck när han dog? Jag fattar inte ett skit. Okej, den här killen behöver fucking hjälp. Vad fan är det som händer? Alltså, människa, ta det lugnt. Det är fucking Fortnite. I alla fall, där var den videon ur vägen. Vi kan ta och kolla på hans natur-ASMR. För det måste vara så jävla bra. Stop the cap. Alltså nej, är det här på riktigt det han gör i videon? Han kommer tafsa på fucking jord i hela videon. Oh my fuck. Skjut med huvudet med ett gevär. Tänk att det finns folk som tycker sånt här är nice och typ så här somna till sånt här. Ah, oh, shit, nu ska jag sova. Nu ska jag kolla på när folk fucking tafsa på jord. Stackars gräs, alltså vad i helvete. Och nu står han och misshandlar en fucking buske. Okej, okay, nej, jag tänker inte kolla på fuck det. I alla fall, den här Juse, eller Juse då, har lagt upp andra videos som jag tycker att vi kan ta och reagera på. Och en av de här videorna heter Min katt gör en ASMR. Skratt, gråt, ful, fit emo. Så eftersom att han misshandlade naturen i sin förra video så kanske han misshandlar sin katt i den... Oh my fuck. Nej, men vi får se vad han gör i den här videon. Jag hoppas inte att han misshandlar sin katt i den här videon, för det vill jag göra. Hey, yo, what the f- I alla fall, jag tycker att vi kan ta och reagera på den här underbara videon. Limau. Alltså, vad är det roliga? Du trycker upp en kamera i din katts ansikte när den bara vill äta sin mat.
Kattjävel, sluta smaska innan jag kommer hem till dig och fucking stryper dig. Men sluta smaska! Hej allihopa och välkomna till min ASMR. Idag ska jag Shut the fuck up. Nej men tyvärr fick vi inte se den här katten bli misshandlad av Juse i den här videon. Men jag vet inte vad jag ska säga. I alla fall, jag vill bara säga att ni inte ska gå in på den här killen och hata på hans kanal. Han gör uppenbarligen dessa videos för att han tycker det är kul. Så gå inte in och hata på honom. Den här videon är bara för underhållning. Så gå inte in och dislike bombans videos. Gå in och prenumerera och like eller någonting. I alla fall, det finns en till grej som jag vill reagera på. Och det är Bamse och energidryck, kommatecken, musikvideo. Och det är Gaming Brothers som har gjort den här. Alltså den här videon, det är fan det bästa jag sett i mitt liv. Jag lovar, alltså kolla bara på den här videon. Shut the fuck up. Varning för mycket cancer. Kolla inte om du inte vill ha cancer. Bamse dricker mycket energidryck. Bamse dricker mycket energidryck. Okej, jag har så jävla många frågor. Vad fan var det som hände? Okej, så varför står en 9-åring i marshmallowmask och håller strypgrepp mot ett fucking gosdjur för? Och så står en annan typ 9 eller 8-åring och så gör samma sak fast utan marshmallowmask. Han känner, han dricker bostad, han dricker varje dag. Energidryck Bamse passar ihop. Energidryck Bamse. Alltså jag tycker synd om de här björnarna. Alltså vad fan har de gjort er för att förtjäna det? Nej men alltså kolla bara på stackars björnarna. Kan ni tvångsmata honom med energidryck? Bamse, jag dricker mycket energidryck Bamse. I alla fall, de bara hoppar runt i resten av videon och bara skriker typ, ja. Oh, ja, det var allt för den här videon. Gilla gärna videon om ni gillade videon. Gilla inte videon om ni inte gillar videon. Gör som ni vill, alltså jag bryr mig fan inte så lätt. Shut the fuck. Eller jo, prenumerera, för det bryr jag mig om. Prenumerera på kanalen, för och prenumerera med notiser på, så att ni får notiser varenda gång jag gör en video. Eller alltså, ni vet exakt när jag släpper en video, så ni kan bara klicka på videon. Ja, ni fattar, ni inte efter. Och ifall ni inte får notiser för mina videos, så har jag en Discord server där ni får notiser. Så joina bara den och sätt på notiser, så får ni notiser. Kommentera Blackfisk och skjuter. Jag ska. Okej, jag älskar er. Inte. Feta bilar, drippin' dyra. Om det haffla, bozo det vita. Pusha keys med en sexy latina. Här på klubben det guzzar och vodka. Sitter i baren, beställer en shotta. Alla som känner oss vet hur vi rockar. Och stressen på mig är fem av kockar. Brudar de dansar, vi tömmer en chanta. Bozen det blandas med cola och fanta. Utanför klubben det luktar av ganja. Kör hela kvällen, jag kan inte stanna.